Nu ska vi titta på bastio till olika baser som jag har lovat. Och ska börja med väldigt, väldigt enkelt kanske. Vi ska titta på den som jag har haft innan. 239 bastio. Och så gör vi till 9. Den här är lite knepigt, det är därför jag ska göra lite försiktigt eller sakta från första början. Den som ni ska tänka är att ni ska leta efter 9 upphöjt till någonting. Vi säger A, där. Så att det ska vara nära som möjligt som 239. Så ska vi, jag ska ta fram kanske min miniräknare så att ni ser den. Jag pausar lite. Här på sidan ser ni min miniräknare som blinkar nu. Så om jag har 9, vi ska prova med 9 upphöjt till 2. Så får jag 81. Och det är lite långt ifrån 239. Så jag provar 9 upphöjt till 3. Då har jag 729, det är långt ifrån också. Från 239. Det vill säga min här, min A här, det måste vara 2. Det ska vara sådär. Nio upphöjt till 2. Adderat med. Jag har där nu. Jag börjar med 2, det betyder det nästa är 9 upphöjt till 1. Adderat med 9 upphöjt till 0. Samma sak som vi har gjort innan. Men nu har vi basen 9. Okej? Så, om jag ska ta fram igen en miniräknare så här. Som ni ser, om jag multiplicerar kanske. Nej, jag dividerar 239. Dividerar med 81. Nej, dividerar inte. 239 dividerar med 81, det är det här 9 upphöjt till 2. Så har jag 2,9, det betyder att jag kan multiplicera den här med 2. Och sen går jag till den här nu då. Så har jag 81 multiplicerar med, det är lite krångligt nu, 2, så får jag 162. Så från 239 subtraherar med 161 så får jag så 239 subtraherar med 161 nej, 62 så får jag 77. Så vad jag skulle multiplicera 9 så att det blir så nära som 77. Och det är 8. Och då är här vi 72. Och det är 5 som är kvar. Då har jag 5 där. När jag multiplicerar allting den här, jag skulle kunna ta fram min miniräknare igen. Om jag multiplicerar den, 2 multiplicerar 9 upphöjt till 2. Adderar med 8 multiplicerar med 9. Adderar med 5 multiplicerar med 1, 9 upphöjt till 0 är 1 och det är bara 5 då. Så får jag också 239. Men det är inte den som vi letar efter. Vi letar efter dessa siffror. De siffrorna. Så har vi 2, 8, 5, 9. Ja, ska vi göra exakt samma, men basen 8. Nej, 10 först. Sen vi ska göra det till basen 8. Så har vi så, multiplicerar man. Ska vi titta på vår miniräknare igen? Clear. Så har jag 8 upphöjt till 3, kan jag börja med. 512, det går inte, det betyder min är
8 upphöjt till 2. Så jag har igen 8 upphöjt till 2 addera med 8 upphöjt till 1 addera med 8 upphöjt till 0. Och sen jag måste titta på 239. Ta fram min räknare. 239 dividerat med 64. Så får jag 3 den här gången. 3. Så. Och då har jag 64. Multiplicera med 3. Så har jag 192 redan. Så om jag 239 sutter här med 192. Så 239 sutter här med 192. Så får jag 47. 47. Och då kan jag använda här nu. Vad kan jag multiplicera med 47? Med 8 så blir så nära 47. Så har jag 42 och det är 6. Så om det här är 42, det nästa blir 5. Så är det 5 här. Som sagt, vi är intresserade för de siffrorna. Bredvid basen 8 så har vi 365. Har jag gjort fel nu då? 365 igen. 239 dividerat med 64. 239 dividerat med 64. Ska vi titta en gång till. Så det var 3. Och sen 64 multiplicerat med 3. 192. 239 minus 192. Det är 47. Och sen 42. Nej, det är inte 42. Det går inte med 42. Det går inte med 6. Där har jag gjort fel. Därför att... den här är fel nu. Den här är fel nu. Ser jag nu. Därför att det 8 gånger 6 är inte 42. Det var mitt fel. Så ni... Aha. Vill inte komma fram. Så, vad blir det nu då? 8 multiplicerat med 5 blir det ju. 40 bara. Så har vi 7 där. Så 7. Ja, precis. Därför är det 8 gånger 6, inte 42. Det var 48. Nej, är det bättre. 357. 8. Ska vi titta på samma siffra. 239. Och sen har vi 7 den här gången. Vi ska omvandla den till 7. Så det vill säga ska vi tänka på vår 7. Så. Om jag ska göra. Ta fram min räknare igen. 7 upphöjt till 3. Tittar jag, 343, det går inte. Så ska vi titta på 7 upphöjt till 2 igen då. Så. Så 7 upphöjt till 2, addera med. 7 upphöjt till 1, addera med. 7 upphöjt till 0. Jag gör lite fortare nu. Så har vi 49, så 239 dividerar med 49. Så får jag 4 där. Så har vi 4 där. Så 49 multiplicerar med 4. 196. Så min första är 239 subtraherar med 196. Nej. 196. Subtraktion så har vi 3 där. Och jag har 4 där. Och det är 0. Då har vi... Vad kan vi multiplicera med 7 så att det är så nära som möjligt med 42, 43? Och det är 42, det är 6 som vi gjorde i 5 där. Då har jag 6 där, då har jag 42 där. Jag ska ta bort 42, det är bara ett kvar. Så har jag 1
där. Så vi är intresserade med 4, 6, 1, 7. Ska vi titta på samma tal, 239, 10. Vi tar det till 6. Den här gången så tar vi 6. Så jag ska ta fram miniräknare. Clear där. Så här är det 6 upphöjt till. Jag börjar fortfarande upphöjt till 3. 216. Det betyder att det går med 6 upphöjt till 3. Så vi har 6 upphöjt till 3. Och där är med. Här är där. 6 upphöjt till 2. Och där är med. 6 upphöjt till 1. Och där är med. 6 upphöjt till 0. Det är den som vi ska titta. Den här gången, 239, inte 339, 239. Okej, så 6 upphöjt till 3 är 216, så har vi 216 dividerat med 239, säger jag, dividerat med 216. Så får jag 1 bara där. 1. Så 239. Så det är med 216. Så det är 3. Och sen 2. 23. Den här 36, den är mer än 23. Så skriver jag 0. Det finns ingen. Det finns ingen hundratal, om man säger så. Och sen har jag 6. Vad kan jag multiplicera med 6? Att det blir så nära som möjligt 23. Och det är 3. Det är 18. Inte 4, därför om det är 4 det blir 24. Då har vi 1. Nej, förlåt. 13 blir 5. Det är bara 5. Då har vi 5 där. Det är bara 5. Det är fel den där. Då har vi 1, 0, 3, 5, 6. Och det är exakt samma process som ni har sett redan. Om ni orkar mer så går jag igenom samma siffra i min nästa video. Samma siffror där. Samma tal menade jag, inte samma siffror. Samma tal, 239, 10. Vi ska omvandla den till 5, 4, 3 och 2. Häng med om ni vill. Men om ni har förstått här redan här så det är bra. Ni behöver inget mer.